Hallå ja. Ska jag gratulera så mycket på 25-årsdagen. Fantastiskt bra jobbat. Utan er så hade vi inte varit där vi är nu. Ni är fantastiska. Välja ett minne bland många. Fantastiskt många minnen från er. Men ska jag välja ett så blir det Mjällby. Guldmatchen 2010. Elektriskt. Fantastiskt. Stort grattis igen.